varit i besökt OECD och UNESCO. Och OECD är de som de håller nu på att analysera resultaten av PISA. Ja, och på, liksom, på djupet. De tar ju fram, PISA, de har även gjort några andra studier. Och så går de nu in på, har suttit jobbat, gått in på Sverige och resultaten och analyserat dem. Och gjort skolbesök, träffat rektorer, har möten med Skolverket och Skolinspektionen och massa sådana. Gav de in på hur det har gått? Alltså rapport, de kommer släppa rapport i 29 april. Så mycket är ganska klart. De analysen av vad har hänt sen PISA-resultaten. De mätningarna gjordes 2012. Ja. Så de har delvis kollat på Skolinspektionen är ju ny. Mm. Så här, har den, är det bra? Alltså hur har det funkat? Men sen också mycket, om man nu jämfört alla resultaten. Alltså en sån här chock, så här, verkligen en nyhet som jag tog med mig, det var att de kunde se att alla länder som har dåliga resultat i matematik lär ut på ett visst sätt. Ja. Och alla länder som har bra resultat i matematik lär ut på ett annat sätt. Vänta, låt mig gissa. För jag gissar, vi lär ut på det dåliga sättet. Ja, precis. Precis så. Och då är det inte så här, inte egentligen pedagogiken, utan faktiska matten. Ja. Vi använder liksom verkligheten för att försöka beskriva matematiken. Ja. De här typexemplen. Om ni har fem äpplen och så ska ni dela dem. Äpplen, pajer. Det är värdelöst. För man ska tänka abstrakt. Man ska lära sig att fatta de grundläggande principerna i matematiken. Ja. Kan man, lär man sig dem och börjar man med det tidigt och inte som typ på KTH här. Då kan man på riktigt förstå hur man kan använda sig matte och få en helt annan förståelse. Det var väldigt intressant. Det var en sån här. Och sen var jag på riktigt chockad över hur dåligt det är i Sverige. Vi åkte lite taxi och de hör ganska snabbt och varenda liksom person där på ambassaderna och i Paris då. I Paris liksom. Ja. Åh, vänta, Sverige, Zlatan. Först hej och sen Zlatan och sen PISA. Okej, men så, vad sa han Zlatan? Alltså det var ju... Det var att han sa att det var ett jävla skitland. Ja, han sa... Men äntligen att någon säger sanning. Han sa PSD är för bra för Frankrike. Ni förtjänar inte PSD. Frankrike är ett skitland. Fast i Sverige skulle ingen bli sur om du sa att det var ett jävla skitland. Om det är någonting du inte ska säga i Frankrike så är det ett skitland. För det finns bara en enda sak som är gemensamt. Som alla i Frankrike har gemensamt. Oavsett vilka sidor i politiken man står. Och det är att du säger inte att Frankrike är ett skitland. Det är liksom, det är den grejen. I Sverige är det mer okej att göra det. Ja, alltså, det är mörkt som en säck och kallt som ett isbjörnsrövhål liksom. Och det är alltså, alla bara, det är fast allt. Det är alltid, alltså det är ju snarare mer så, kommer någon hit och vill bo, flytta hit, så vi säger, varför då? Ja, men Sverige är så här, även om det saken inte är vårt fel så tar vi liksom, vi bär den bördan. Frågar svenska elever, vi gick inte så bra, vi klarade inte det här mattetalet, varför då? Alla andras fel, då lärde man inte bra, det var konstlät i klassrummet. Ja, men vi håller ju problemen i landet, så att säga. Det är någon lärare i landet. De har inte skyllit sig. Vi är dåliga på det här på grund av den brittiska kulturen som tog över. Sant. Ja. Och man skyller på Björn Björklund har man alltid som sista exit att skylla på. Liksom. Men för min del så har den här veckan varit väldigt mycket att resa runt och besöka olika lokalföreningar. Det är mycket årsmöten och sånt på dagar. Men som har skett i debatten som varit lite hett är ju Mehmet Kaplans bostadsartikel. Som egentligen i grund och botten, ni borde definitivt inte läsa den för man vill ju bara skjuta sig i huvudet. De har ju fler oxymoroner. Jag vet inte om ni vet vad en oxymoron är. Oxymoron är en självmotsägelse som typ skitgott. Det är liksom skit och gott. Alltså, men de har fler sådana här självmotsägelser i den här artikeln än reformen. Så liksom, han säger emot sig själv och säger vi ska bygga mer och vi ska ha fler regler. Vi ska bygga smartare och vi ska bygga billigare. Det är liksom, säger emot sig själv varenda reformen. Vi behöver inte bostäder, men det är inget problem. Också att han lägger fokuset på ungdomar. Ja. Vilket är också i grund och botten lite märkligt för att tittar vi på ungdomskullarna så kommer de minska kraftigt. Alltså år 2020 så kommer antalet 20-åringar vara 20% färre. Problemet är ju främst alltså människor med svag ekonomisk bakgrund. Att de inte får tillgång till bostäder. Eller människor som bor i orter där jobben har flyttat därifrån och de vill flytta till jobben. Mm. Och de kan inte det för att det finns inte bostäder. Mm. Och där står Mehmet Kaplan svarslös. Vi har ju också, det var ett bisarrt inslag igår på TV4. Nyheterna har fattat helt fel om fjärrundervisning.
Ja. Då de typ säger såhär, nej men om alla partier i riksdagen är överens, så är det bara såhär, what? Vadå? Fjärrundervisning heter det. Det är främst så är det väl kanske modersmålsundervisning som det har berört tidigare. Mm. Och det är alltså om det är färre, om det är väldigt få barn, men framförallt om det inte finns en behörig lärare. Mm. Alltså typ i Nordmaling eller liksom Dorotea, ja. Händer det som problem med detta. Och i alternativen på skolan, och antingen så får inte eleverna modersmålsundervisning, vi skiter i det. Mm. Eller så har vi en lärare i klassrummet och sen en lärare som kan undervisa i modersmålsundervisning via typ en tv-skärm. Mm. Och det här har ju då utvecklats under massa år, det är en hel del kommuner som har detta. Ja. Men vad är konflikten? Det regleras nu ju. Varför måste vi reglera? Det var Björklund som började det. Uh-huh. Och det kan bara folk använda. Och då har vi sagt att nej, men man kan inte, det här blir typ oförbjudet nu. Så vill vi ju inte ha det. Är det förbjudet? Nej, men det var så det höll på att bli. Jaha. Ja, så vi la fram så här, fyra punkter, fyra förändringsförslag i den här propositionen. Jaha. Alltså regeringen lägger fram en proposition för att alliansen, som alliansen har påbörjat, som kraftigt begränsar möjligheten att ha fjärrundervisning. Ja. Vi tycker att det här är fel, det här var inte tanken. Ja. Så att vi lägger fram fyra förändringsförslag. Ja. Sossarna håller med oss i tre. Mm. Just de regeringen på, det är att öppna upp så att man kan få ha det i fler ämnen. För det ska vara en testperiod nu, då är det tillåtet. Mm. Men då ville regeringen bara från början att det skulle vara tillåtet för vissa ämnen, typ bara modersmålsundervisning. Så har man problem i något annat ämne så ska det inte gå. Okay. Och det tyckte vi var onödigt. Jaha, så det är fjärrundervisning rent generellt? Liksom. Ja. Det är inte bara modersmål? Utan det är Medan regeringen vill endast ha det på modersmål? Det är ju dumt. Ja, och nu har vi fått dem att förstå det här lite grann, så nu kanske de kommer vara med oss på den punkten. Det de inte däremot vill, det är att kommunen, alltså det rent praktiska, att en kommun inte kan låta en annan kommun köpa lärartid av dem. Alltså en kommun får inte sälja och delta i en upphandling till en annan kommun, för då har de verksamhet utanför kommunen. Jag tänker så här, om 10 kommuner går ihop, och liksom, det finns en 11:e kommun där det finns en turkiska lärare i, och så vill den lära ut. Då måste alla skolorna, alla kommunerna anställa den läraren. Det är ju jättedumt. Så här tycker vi då, att såhär, okej, man får väl se över lagen och fortsätta utreda detta. Men under tiden man gör det, så borde de här andra skolorna få finnas kvar. Måste man reglera det? Kan vi inte bara ändra lagen och säga, what the fuck, gör det? Kan vi inte bara avreglera det istället? Risken som man ser är att skolor skulle byta ut lärare mot bara fjärrundervisning. Ja, men om det skulle ge bättre resultat, varför inte? Alltså, jag bara säger så här, det finns ju jättemånga sådana här, till exempel inom matematik, som vi också kommer votera om. Mm. Men inom matematik så finns det sådana här kurser som man kan ta online. Khan Academy, jättebra. Där det liksom allt är online. Och du lär dig, de har ju såhär YouTube-videos på varenda moment. Och du liksom går upp i nivåer. Och det finns ändå upp till universitetsmatte. Ja. Och jag lovar att kvaliteten på den är ju bättre än liksom 70% av varenda mattelärare jag har. Det är också en sån sak som har hänt den här veckan. Ja. Det är något som heter MOOC. Ja. Som är ett program. Det är som en typ av kurs. Ja. Som du kan läsa på universitet. Och de är gratis. Och de är för alla hela världen. Och du bara söka Harvard, exempelvis. Ja, Lund har testat, och det blev inte bra i Lund. Nej. Det blev det inte. Nej. Så det har man lagt ner. Men då tillsatte vi en utredning kring det här programmet, MOOC. Hur kan vi få det att fungera bättre i Sverige? Mm. Och den har regeringen nu lagt ner. Okay. Och så säger man att det kostar pengar att ha den. Ska så jäkla onödigt att lägga ner den här utredningen. Och säga att vi spar pengar. Alltså, den skulle bli klar i september. Jaha, okej. Okay. Alltså, så den det är liksom ingen... Men, den är ju typ klar redan. Kan inte bara universiteten få göra det om de vill? Om de inte vill kan de bara liksom inte göra det. Mm. Jag tycker det känns som att vi detaljreglerar för lite där det ska detaljregleras. Typ att folk ska få bra undervisning. Alltså, typ i resultat, tycker jag. Ja. Men att vi är extremt mycket liksom, regleringar i hur alla ska lösa det. Ja, sant. Nu tycker jag man borde vara allmänt skuld. Men nu så ska vi ha votering. Ja, och vi kommer att votera om matematiken. Mm. Alltså alliansens budget och i våra, i med det även nu då, en omröstning, lagändring här, om att vi vill ha fler mattetimmar i skolan. Det är bra och med det matematik. Det är väldigt bra, men regeringen är emot det. Ja, så mer matematik,
Vi är de som pluggar matte minst i hela Europa. Och snarare var det som har pluggat. Yep. Jobbigt men sant. Men det var allt för den här veckan. Spana in, prenumerera, kommentera, berätta vad ni och vill veta nästa vecka. Ja, tips. Så kan vi prata om det och kommentera det. Och tips på konstiga klipp och så som man säger konstiga saker. Ja. Så kan vi göra roliga klipp av det. Ja. Tack så mycket.